Nej, titta på laxen. Titta på laxen. Oj, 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 oj. Du har nippran i kvadrat. Det är väl ingen lax, eller det är ju en hästrake, ser du väl. Titta, nu går jag han och blir diskad också. Ja, det tyckte han behöva. Oh, ser du inte hur han går och roar sig där med galopper och dyligt? Ack, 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 ack. Dans begriper jag mig inte på, det vet du. Ja, kamelen är dåligt inkörd, det syns jag tydligt. Kan de inte köra ut den då? Tyst, kärring, nu går du, titta. Nu kommer ett varmblod, så Josefin Bakers är din favorit här på hållet. Är hon här då? Kanske man kan få höra lite sång då? Jag undrar just vem det är som har rytt idag med idag, ja. Var inte det jag sa att det var kortspel? Det är bäst vi går med samma innan du förlorar allt vad du äger och har. Du är ju Beckomberg här, vet du. Kan du inte ägna lite intresse åt travbanan, va? Om jag kunde begripa vad du ser för intressant i kamparna som springer runt här. Titta! Bravo, Mike, bravo! Såg den i kurvan, va? Gala fest direkt. Jag tror jag börjar begripa vad du gått hit för, att du inte skämt av dem. Titta. Titta på långsidan, hon närmast idealiskt. Gala fest direkt. Titta vad det är, va? Det. Du var också idealiska sidor och lurade din egen lagvisa maka hit för att titta på såna andra fruntimmer. Du är ju norske, vet du. Du begriper inte på den här fina sporten. Jo, vad jag begriper. Jag minns väl hur du sprang efter mig. Det är väl också en slags sport, det förstår jag nu. Det är bara Gudrun och Majken och Josefin Beke med kurvor och långsidor du är intresserade för nu. Vad skulle jag följa med hit för? Ja, det säger jag med. Förstår du inte det, va? Att jag kan få ett par hundra kallar tillbaks på satsa 10 om Gudrun går hem, va? Jo, det fattas bara det. Att du skulle ta hemna också. Att du skulle bedra mig i vårt eget hus. Nej, nu är det jag som går hem. No. Kommer de inte iväg någon gång? Nej, titta, det måste ha blivit någon bråk med Miss Ormonde. Och Sture skrymer, titta. Ormonde. Tänk på vad du gör, älskling, gå in. Jaså, du är du med henne också. Jo, det är snyggt. Titta, nu smäller det, va? Ja, det är just vad det gör det.